Alexander Öhman heter jag. Doktorand i filosofi och jag har nyligen gett ut en bok som heter Genomlyst. Och jag hade tänkt dela upp det här, ska vi nu kalla det föredraget, i två delar. Dels kanske först berätta lite om boken, dess tillkomsthistoria. Och sen gå över till en annan del som jag kunde kalla för bokens filosofiska förutsättningar. Det här är en slags idéroman kan man säga. Och bakom det som händer och mellan raderna så har jag förstås haft ett ganska tydligt stoff eller filosofiskt stoff som jag också arbetar med, även om det inte alltid syns i texten. Så jag ville lite kanske klargöra den här kopplingen tydligare än vad jag gör i boken. Den här boken så den börjar egentligen med en novell med samma titel, Genomlyst, som jag började på skriva på för ungefär 5 år sedan. Och det är egentligen den första scenen som finns här i boken också. Det är en berättare och en mansperson på en bar som för ett slags samtal. Och det här samtalet slutar med att den här person nummer 2 som berättaren samtalar med så överräcker en bok. Det är Dostojevskis Bröderna Karamazov. Och i den här boken finns ett ID-dokument till en okänd människa. Och det är upptakten till romanen. Så utifrån det här börjar jag sedan skriva romanen och bygga ut den. Och det visar sig att den här äldre mannen som överräcker den här boken med det här dokumentet, så han försvinner. Och sen visar det sig att han också är död. Och det här är nu ingen spoiler, för det här händer på sidan 20 ungefär. Så jag kan säga det. Och den här mannen som överräcker boken, hans fru är död sedan länge och han har levt ensam. Och har ingen släkt. Så att det här blir en slags, det ordnas en slags ensambegravning. Och här föddes den här idén om att det var fint att, eller det vore fint om den här mannens begravning skulle hållas av en väldigt godhjärtad präst. Och så föddes idén till huvudpersonen, en ung kvinnlig präst som heter Marianne Adler. Och berättaren kommer i kontakt med henne och det visar sig också att den här Marianne har en relation till personen vars ID-dokument finns i den här boken. Så här finns den här kopplingen. Och Marianne sysslar med en mängd olika saker. Bland annat så bistår hon flyktingar, hjälper till med asylprocesser. Och också om det behövs så hjälper hon också människor att gå under jorden. Så hon arbetar så att säga på båda sidorna om lagen. Och hennes pappa är dramatiker och han ska skriva och regissera en pjäs, ett beställningsverk till Finlands 100-årsjubileum. Den här hela boken utspelar sig 2017. Och premiären ska vara den 6 december 2017. Och han, den här regissören och dramatikern, använder sig av verkliga vittnesmål, bland annat från personer som dottern har hjälpt, vilket då inte uppskattas från ett visst politiskt läger, vilket leder till en slags politisk skandal. Så det här är den här liksom satiriska biten som finns med i boken också. Man kan säga som så att jag har försökt skriva den här boken som ett mellanting mellan olika genrer, främst en thriller men också en filosofisk idéroman. Och
här kan man säga att romanen är väldigt tillåtande på sätt och vis. Hej. Den har en slags, när den är som bäst så har den en slags öppen form. En slags förening av en mängd olika också motstridiga saker. Till exempel en spänningsroman, men det kan vara bekännelseprosa, litterär estetik, tidningsartiklar, notiser, politisk satir, etc. Brev. Så att man kan försöka införliva alla sådana här olika genrer i en roman. Dostojevskij är ju ett ganska bra exempel på det. Brott och straff är till exempel en sån här roman där som är väldigt öppen. Och där finns ju en mängd olika genrer. Det är ju också en kriminalroman på sätt och vis. Men också en religiös allegori på sätt och vis. Så, och på ett annat sätt är den här boken också ett mellanting. Det är varken en renodlad samhällsskildring eller en sån här djuplodande psykologisk skildring, utan egentligen ett sätt att försöka förklara hur, eller gestalta hur samhället tar sig in i en människas medvetande. Så det vill säga att skildra hur ett större ramverk av händelser påverkar en människas liv och för henne i en viss riktning. Hej. Och det som var också viktigt var här var det hur sådana saker som vänskap och kärlek också omintetgörs av liksom politiska eller myndighetsbeslut. Så på det sättet finns en koppling mellan det vardagliga livet och samhället kring. No, jo, jag sa att den här boken var en idéroman. Och de idéer som jag har använt mig ganska mycket av och som är hämtade från en filosof som jag har läst mycket på senare tid, det är Emmanuel Levinas, fransk filosof. Och han är egentligen moralfilosof. Och man kan säga att hans grundidé handlar om att etiken är något som föds i mötet ansikte mot ansikte med den andre. Som han skriver, den andre med ett stort A. Och han tänker sig att den andre är någon som är absolut främmande. I det som han kallar sin annanhet. Det vill säga, jagets bilder och föreställningar om den andra så kan aldrig fånga in vad den andra är. Eftersom den andra är oändlig och överflödande. Vilket betyder att kunskap inte kan överbrygga skillnaden mellan jaget och den andra. Och det här påverkar på sätt och vis berättarkonsten. Och den kritik, det kunde innebära en kritik av den allvetande berättaren. Det vill säga att man markerar en gräns för vad som är möjligt att veta i sitt skrivande. Och när boken börjar just med en jagberättare som har en begränsad kunskap och sen får veta någonting om karaktärerna och blir också vän med vissa karaktärer. Och tills han på slutet inser att det var väldigt lite han egentligen visste. Så att hela tiden föreställa sig att den andra är så att säga har en slags annanhet och hennes bär på en slags gåtfullhet. Som gör att hon aldrig kan ringas in egentligen. Och det har jag försökt tänka på hur man ska så att säga, hur ska man beskriva det här. Det blir viktigt i beskrivningen av till exempel ansikten. Att jag medvetet försöker beskriva just människor väldigt så här, ska vi säga, suddiga. Att de är inte
tydligt beskrivna. Bara så att säga teckna konturerna av människorna istället för att skriva fullödiga personporträtt. Jag menar, det spelar ingen roll, du kan skriva en roman som är 800 sidor lång, men du får inte ändå fast det där, så att säga, oändligheten. Hur mycket text du egentligen har. Så det, jag har försökt bara indikera vissa saker i den här texten. Och det är det som jag tror också, egentligen två saker om vad romankonsten kunde vara, eller vad man så att säga, vad roman kunde vara. Bland annat så kan den osäkra marken under föreställningen om att världen då skulle vara känd eller möjlig att beskriva i sin helhet. Och att romanen måste värna om det gåtfulla som är litteraturens och konstens början. För det mesta i vårt liv, och det största i vårt liv, är i en djupare mening alltid obegripligt. Man föds någonstans. Man vet inte hur man ska orientera sig. Och man blir kär i någon out of the blue. Och det är också obegripligt. Och sen ska man dö, och det är det mest obegripliga av allt. Och att fånga någonting av den här obegripligheten, så tror jag att konsten kan, eller man kan göra mycket, mycket med den idén. Och den andra saken som en bok, det som jag tycker är viktigt också, det gäller kanske inte konsten i allmänhet, men just i en bok, en roman, det vill säga att man försöker porträttera öden som går obemärkta förbi annanstans. Det är liksom en rimlig intention på sätt och vis. Jag hade tänkt tala lite mer om Levinas och hur jag tänker att det här hänger ihop med det som jag har försökt gestalta i boken. Och det här, vi kan kalla det för ett fördrag, eller den här lilla essän som jag har försökt skriva till det här tillfället, så heter Levinas och konsten som en öppning mot den andra. Levinas filosofi är en meditation över moralens konstitutiva roll i en människas liv. Påminnelser om det som ytterst skänker tillvaron dess mening. Etikens startpunkt finns i början och i mötet med den andres sårbara och utsatta ansikte. Där hörs en vädjan som uppmanar jaget till ett oändligt ansvar. Och mötet med den andra och dess annanhet är betingelsen för ansvar, för mening och moral. Och om etiken föds ur mötet ansikte mot ansikte, hur kan vi då höra ansiktets tilltal i konsten och litteraturen? Frågan om konsten eller litteraturen kan bära upp etiken i relation till Levinas filosofi, den frågan är omstridd. Levinas filosofi är inte en kommentar till konst- eller litteraturfilosofi. Han ställer aldrig frågan om vad litteratur är- eller undersöker dess begrepp. Däremot kan han ibland hänvisa till könlitterära filosofer- och könlitterära författare som Proust, Shakespeare eller Dostojevskij. Anmärkningarna om konst och litteratur är dock försvinnande få hos Levinas. Och att tala om en sammanhängande konst- eller litteratursyn borde därför att göra hans tankar en orättvisa. Och när man talar om Levinas konstsyn brukar man ofta hänvisa till filosofens misstro mot konsten och dess stora roll i ett mänskligt liv. Citat: att njuta av konsten är något ont, egoistiskt och fegt. Ibland är njutningen skamfylld
som att festa mitt under en pestepidemi. Citat slut. Orden står att läsa i en kort essä på svenska Verkligheten och dess skugga. Den är skriven 1948 och är kanske de mest missförstådda raderna hos Levinas. Nämligen, det är varken konsten eller njutningen som är måltavlan för filosofens kritik, utan istället en viss hållning, det vi kallar esteticism, det vill säga konst för konstens egen skull. Den här essän är skriven efter några år efter Levinas fängelsevistelse under kriget, och det är ett svar på Sartres tes om den engagerande litteraturen. Och den här essän är kort och tät, och han vederlägger här uppfattningen om att litteraturen kunde användas som ett verktyg för att förändra världen. Litteraturen kan, enligt Levinas, inte avslöja något om verkligheten, eftersom den varken är sann eller osann. Konsten undflyr alla sanningsanspråk. Den förhåller sig till verkligheten som en skugga. Levinas är här som allra mest tydligt influerad av Platon. Hos båda finns misstanken om att representationen av verkligheten i konsten, den mimetiska avbildningen, kan grumla vår relation till verkligheten som sådan. Medan Platon misstänker att konsten leder oss bort från det goda, finns hos Levinas en oro att vi tar konstens skuggvärld som en sanning. Att vi lever oss så starkt in i den att vi riskerar att glömma den andra. Levinas filosofi tycks innebära att en estetisk artefakt omöjligen kan ersätta mötet med den andra, närvaron av den andres ansikte. Frågan är om vi i konsten kan närma oss en påminnelse om detta möte. Levinas tycks ju här utesluta möjligheten att konsten kunde ha etiska implikationer. Att ägna sig åt konst liknar väl mest en flykt från den värld som ropar efter vårt ansvar. Konsten som en tillflyktsort för skönandar. Finns här inte också en motbild? Konsten som ett skydd mot en verklighet som för den känslige ter sig alltför överväldigande och komplex. För att undersöka frågan närmare inom ramen för Levinas essä måste vi uppmärksamma en detalj i den syn på konst som han presenterar. Och den här detaljen komplicerar bilden. För Levinas står konsten på två ben. Dels konstverke och dels kritik i en vid bemärkelse. Kritik innefattar här då både konstkritik och filosofisk kritik. Mellan dessa två poler råder ett nödvändigt spänningsförhållande. Å ena sidan ett konstverks inneboende tendens att distansera sig, en rörelse bort från en delad värld till sin egen. Å andra sidan den kritiska uppgiften att föra tillbaka konsten till en delad värld, återintegrera den i ett mänskligt sammanhang. Man kan tänka på följande bild. En författare i sin egen värld som förhäxad av sina egna bilder. Som om han rörde sig i en värld av skuggor. Han talar endast i gåtor, i allusioner, i tvetydiga poetiska utsagor. Och sen en kritiker som kan hjälpa författaren ut ur skuggorna. Där författaren är gåtfull vill kritikern förtydliga och förklara. Det som man kan säga om man vill rikta en kritik mot Levinas sätt att se på konsten är att han undersöker konsten fenomenologiskt, och han uppehåller sig egentligen kring idéer om konstens väsen
istället för att beskriva olika typer av konstverk. Så det är en tendens att göra allmänna påståenden om konst snarare än att undersöka skillnader. Utmärkande för konstprocessen, enligt Levinas, är att den ersätter ett objekt med bilden av ett objekt. Till skillnad från våra begrepp, som hjälper oss att förstå vår relation till verkligheten, skapa en levande kontakt med den, verkar konstens bilder försätta oss i passivitet. Den neutraliserar det levande. Bilden håller oss fångna, fastlåsta i sitt grepp, i ett grepp. Levinas liknar detta vid den starka påverkan ett stycke musik eller poesi kan ha på oss, vid en rytm som ofrivilligt letar sig in och som genom ett trollslag tar själen i besittning. Vi låter konsten förföra oss, absorbera oss och vi förlorar oss i dess värld. Ett ganska angenämt fängelse kan man ju tycka. Levinas illustrerar en aspekt av konstens sken genom att undersöka dess tidslighet. Ett förlopp som liknar ett verkligt skeende men som inte är det. För oss flödar tiden från det förflutna genom nuet och mot en framtid, medan konstens tid bara består av en samling frusna ögonblick. Sinnebilden för konstens tid är skulpturen eller målningen. Statyn står där orörlig utan framtid. Mona Lisa spricker aldrig upp i sitt berömda leende. Här, i intervall av frusen tid, är konsten alltid avslutad, men också alltid död. Att njuta av konst är då att njuta av det döda. Konstnären kan förgäves försöka ge liv åt sin staty eller åt sin målning. Men konstverket lyckas inte överskrida sin egen tid, sitt frusna ögonblick. I motsats till det levande livet, där framtiden alltid förblir öppen och okänd, är konstverkets framtid alltid bunden till sitt öde, att förbli en karikatyr. Levinas når därför slutsatsen, varje bild är en karikatyr. Nå, för en romanförfattare skapar ju det här oöverstigliga problem. Hur vass penna man än har så tenderar det litterära porträttet att förvandlas till karikatyr och dess ansikte stelna till en mask. Tragiken är här då inte att gestalterna i en roman krossas av ett öde som tilldelas dem av en författare, utan det tragiska är att de genom att vara nedskrivna tilldelats öden, att de existerar i tomma intervall. Citat: romangestalter är varelser som sitter inslutna eller instängda i sitt slutna universum, tvingade att i tid och evighet upprepa samma handlingar, uttala samma repliker. Karaktärerna är fångar, författaren har låst in dem i sin bok, samtidigt som han kan hävda att de har full frihet. Det här är då en intrikat form av slaveri eller bara en neutral beskrivning av ett liv som romankaraktär. Esteticismen, det förhållningssätt som till konsten som Levinas kritiserar, förordar oss att vi dröjer oss kvar, att vi fortsätter låta oss bländas av konstens sken. Att vi aldrig träder ut ur skuggorna. Konstens roll i våra liv förblir oklar. Man kunde förvisso föreställa sig ett verk som rekommenderar eller till och med uppmanar oss till handling. Men konstverket ålägger oss inte några moraliska skyldigheter. Det krav vi erfar när vi står mittemot varandra, ansikte mot ansikte. Frågan är hur vi som betraktare skulle kunna överskrida konstens värld. Behandla det alltid avslutade och döda
som något oavslutat och levande. Överskridandet, den rörelse som består i att återföra konstverket tillbaka till ett större sammanhang, är det som Levinas kallar för kritik. Kritikens uppgift blir då att få det tysta och oansvariga konstverket att börja tala, börja leva. Statyn sätts i rörelse, Mona Lisas leende vidgas. På så vis är kritiken ingen sekundär process i förhållande till konstverket, något yttre som i bästa fall är en form av underhållning för intellektuella. Istället är kritiken en intern del av konsten och helt nödvändig, eftersom kritiken transformerar konstverkets sinnlighet genom att ställa frågor till det. Kritiken öppnar upp det slutna mot en oändlig värld av mening och betydelse. Levinas vill påminna oss om att inom den moderna litteraturen finns en tydlig medvetenhet om att författaren bör lämna sitt elfenbenstorn, lämna sitt självpåtagna uppdrag som ställföreträdande gudom, lämna sin värld av sken och skugga, platsen för avgudadyrkan, för att istället börja uttolka sin egen mytologi. Författaren är i och med detta inte längre bara konstnär, utan också kritiker. Och här kan man nämna Marcel Prousts romansvit På spaning efter en tid som flytt, som för Levinas var ett skolexempel på en sån här roman som förenar motsatsen, som en skenbar motsättning mellan konst och kritik. På spaning efter den tid som flytt är egentligen en roman som utför kritik på sig själv. Det är en form av hybrid mellan en roman och litteraturvetenskap, kan man säga. Och hybrid mellan essä och fiktion. Nå, i den här korta essän om verkligheten och dess skugga så fördjupar sig inte Levinas så mycket i hur en medveten konst skulle se ut. Den uppehåller sig kring en kritik av och ett problemet med den klassiska avbildningen. Den tysta och oansvariga konst som Levinas kritiserar är främst den klassiska konsten. Konsten som representation. Ett konstverk som är inlåst och inneslutet i sin egen självtillräckliga värld är oförmöget till dialog och saknar därför också etiskt värde. Här finns något förenklat, en skiljelinje mellan klassisk och modern konst, där den förra endast avbildar och därigenom bekräftar en känd identitet, sätter den senare denna identitet på spel. Hos den moderna konsten finns en transcendent dimension, en öppning mot den andra som den klassiska konsten saknar. Levinas såg också Marcel Proust som ett exempel på hur en skönlitterär text kan vara implicit moralfilosofi. Ett genomgående tema i Prousts romansvit är att berättarens bild aldrig överensstämmer med den andres annanhet, vars oändlighet alltid flödar över. Alla bilder och föreställningar berättaren i romanen måste ompröva, förändra och slutligen förkasta helt. Prousts romansvit blir då det närmaste exempel på en litterär konst som kan ruska om sin läsare, som om vi där ställdes inför en annan. Det vore därför helt felaktigt att beteckna Proust-läsare som en samling världsfrånvända könandar,
skolexempel på den estetiska hållning som Levinas vände sig emot. Här skulle jag kunna säga en del om på spaning, men jag tror går vidare mot sammanfattningen. Avslutningsvis, Levinas skrev sina texter i en brytningstid mellan en gammal och ny värld. Sedan dess har mycket hänt, men Levinas filosofi är fortfarande aktuell. Konsten kan inte rädda oss, men den har fortfarande ett viktigt uppdrag. Konstnärens gamla uppgift, att som gudarnas budbärare nedstiga och avtäcka den gudomliga skönheten för människorna på jorden, tycks vara omöjlig i vår tid. Konsten måste då överge det sköna bortom världen för att istället träda i tjänst och underkasta sig en mänsklig värld, exponera sårbarhet och utsatthet. Och konstnären kan där vittna om den oändlighet som göms i det sårbara och utsatta i den andres ansikte. Ja, det var det jag hade att säga i den här inledningen.